Jag heter Paul Jonsson. Jag drömmer att få presentera Sverige i ett seniormästerskap. Ja, men för att nå mina mål, då behöver jag att träna kontinuerligt och träna laget mycket och fortsätta jobba några år till. Ja, just nu tränar jag ungefär 700 timmar och det har jag gjort ungefär typ 3 år. Och än så länge ska jag fortsätta hålla de timmarna och kanske öka lite mer innehåll på fart och olika intensiteter för att höja det. För än så länge kändes det som att det är timmarna som inte är... Timmarna kommer inte göra mig bättre, liksom. Det är mer innehållet som jag kan jobba på. Men jag behöver öka intensiteten, vilket är farten jag håller på passet. Så vissa intervaller kanske jag behöver köra lite hårdare och vissa kanske jag ska hålla ner intensiteten, att inte gå över min tröskel. Typ. Ja, just nu hjälper Jocke Almansson mig. Han hjälper mig väldigt mycket. Vi har mycket kontakt flera gånger i veckan. Och han är ofta här i Piteå och tränar med mig och så ibland åker jag till Luleå. Så man hjälper mig mycket. Jag är alltid tävlat för Strömnäs GIF, vilket är en annan Piteå-klubb. Så steget till Piteå Elit när jag blivit senior, det har alltid känts ganska naturligt. Och det har så varit också. Det är riktigt kul. Det är ju det är en fin klubb och det finns många stora stjärnor i den. Så det är kul att träna med dem och tävla med dem. Ja, det var lite spännande. Jag var med i ett läger med dem när jag var 18, tror jag. Det var kul och lärorikt. Jag fick se hur de gör det på nära håll och sånt. Jag har alltid sett upp till det så att kalla att vi vann att åstadkomma till spåret. Sen är det väl, det är många stora stjärnor i klubben. Jag ser också väldigt mycket upp till Johan. Hur han utvecklats senaste åren, det är riktigt imponerande. Jag tycker om att träna, det tycker jag är kul. Det är speciellt kul när man känner hur man utvecklas och strävar framåt. Då är det riktigt imponerande att träna. Jag tycker om att köra intervaller, det tycker jag är kul. Och då gärna lite hårdare tröskeldrag så man får köra lite för vad man kan och om det känns bra. Jag brukar ofta vara ganska nervös, eller jag brukar inte snacka så mycket. Men jag blir inte nog nervös för att det ska påverka mitt resultat. Det brukar oftast bli att man blir lite mer taggad av det. Jag är väldigt lugn och jag stressar sällan upp mig över saker jag inte kan påverka. Man får veta innan att idag är liksom riktigt svårt valla för det och det är många som har misslyckats. Då kan jag ändå känna ett lugn i att jag inte kan påverka det så mycket och att jag får de skidorna jag får. Och att jag ändå ska bara försöka tänka på min egen prestation. Men klubben har väl hjälpt mig mycket. Vi har ju mycket läge med dem som är väldigt, det är väldigt bra stärkande. Så det blir liksom som att vara med i ett litet landslag egentligen. Så vi har väl kanske 5-6 läger som vi har varje år. Med tränare och allt. Det hjälper mig bra. Och så är det är mycket bra saker runt omkring. När vallning fixar dem till tävlingar. Alla klubben strävar ju framåt. Så det är väldigt kul att se så här på träningar och sånt. Och så. Att alla är liksom hög och seriös nivå. Och man kan se och lära mycket med de som är äldre har lite mer erfarenhet hur de gör och se och lära lite. Jag tycker det känns bra. För man kan känna sig väldigt trygg i vad man gör. För man kan se och lära lite och det får man känna ett lugn. Att se vad de gör och försöka härma lite. Den är väldigt bra. Alla är väldigt bra kompisar och det brukar aldrig vara några sura miner på läger och tävlingar. Så jag tycker gemenskapen är riktigt bra. Det är kul att vara ute med dem på tävlingar och läger. Men det leder väl mig till att inte ösa några onödiga energier på att vara osams med folk. Det tycker jag är ganska skönt att det är bra stämning och att man inte behöver tänka så mycket på det. Ja, jag kollar mycket, Jocke skickar mycket videoklipp som jag kollar på. Och jämför med vi åker själva och
med hur andra åker. Så kollar vi mycket på, jag kollar mycket på TV med åker också. Ja, jag tycker Kläv åker mycket bra. Så han är väl, ja, men han jämför mest med. Jag hoppas väl att få tävla för klubben länge. Ja, men egentligen tills jag slutar. Ja, jag hoppas att de vill ha av mig kanske.